Bra Hugo!
Vad? Jag får där. Vänta. Ja, en bara. Håller upp! Nej, precis. Så han sa att själv gick på huvudbanan när han första. Det är samma. Kom igen, grabbar! Kom igen!
Kom fram! Ta ytan! Ta ytan! Upp! Hugo! Där ska du press! Där ska du press! Jag har en gång! Hugo! Nej, jag vet inte! Det är bra, det är bra.
Kom igen nu Lukas! Han tar den!
Här! Men Stocksund! Men Peres! Max, inte för långt ner! 16 i dig! Nu kör! Han går bort! Vänd upp! Mycket fin bar. Bra. Bra, så jag Olof! Bra, ja.
Kom igen! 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 Kom Det är inte slut, kapten. Kom igen. Här, här. Upp med laget. Upp med höger. Upp med höger direkt. Ja, nu. Kom igen, vänster. Kom igen. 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 Kom med! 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 Ja, Hugo! Synd.
Nu är vi två mål före! Kom igen, släpp mig då! Bra hur bra spel gubbar! Mycket bra vatten, kom igen nu! Kom igen, kom igen! Jobbar ni en fem! De hade inte mål. De har inte chansat. Bra Fabbe! Mycket bra! Fortsätter in! Vänster max, här är fri! Kör! Kör! Kör!
Hej, hej, hej! Vad jobbar du med? Huvud nu, huvud nu! Gör så långt! Väste! Oskar! Oskar! Jag håller, håller! Hur rullar du ner den? Våra kill! Kom här, kom här! Ja, ja, ja! Ja, ja, ja! Bra jobb, det är bra jobb! Helt bak, helt bak! Ja, huvud igen, huvud igen! Bra! Jag går bad! Bra! Okej. Kom på.
Ja. Oskar. Där igång. Nu kommer den långa. Hela vägen! Kör! Där!
Max är synd. Hej! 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 Hej!